I'm gonna say hi. I will survive. Maestro? First, I was afraid. Kept thinking I could never live without you. But I spent so many nights thinking how I did wrong. And I grew strong. Min son som sitter där med nu som skäms som en hund satt i bilen i baksätet. Och så kom det någon på radion, ni vet, med Gloria Gaynor. Och så säger Angelo: men mamma, hon har ju snott din låt. I wish. Det var inte riktigt så. Jag tänkte jag ska fortsätta med någonting som är faktiskt ganska nytt. Jag har gjort den någon gång förut, men såklart på platta. Och släpp som singel. Den heter Just Not Tonight. All I want to say is everything that I hold inside. I
wanna spend like the rain that pours through the sky. Gillar ni slaget på riktigt? Ja! Den bjöd jag på här. Nej, men den här låten tycker jag väldigt mycket om. Kommer ni ihåg att jag var med i Melodifestivalen i... Ja, vad gullig du är. Tack. Kommer ni ihåg att jag var med i Melodifestivalen då? Det gick lite sådär obemärkt förbi. Kommer ni ihåg det? Några kan vi komma ihåg det. Jag var med och tävlade med en låt som Fredrik Kempe har skrivit. Som jag personligen tycker är en... Alltså jag tycker det är min bästa slagelåt. Det kanske inte är så många som håller med mig, men jag tänkte jag ska köra den för er. Så ni får en liten reminder och sådär. Den heter The Girl. One hour left until I get into you.